Hej och välkomna till den här genomspelningen av vad jag tycker är bland det bästa Bond-spelet som finns ute faktiskt. Tyvärr så är det här ett spel som är väldigt svårt att få tag på. För det har försvunnit både från hyllorna, finns inte på Steam, finns inte tydligen att köpa i de flesta ställen som jag har kollat. Så man får antingen kolla på eBay, Tradera, Blocket eller vad det nu är för någonting för att få tag på den här lilla pärlan. Och vad vi ska spela då? Jo, Bloodstone. Var faktiskt ett manus tänkt från början till en av Bond-filmerna, men efter Quantum of Solace så kände de att nej, kanske inte håller riktigt upp till måttet. Så det blev ett spel, vilket är ett underskattat spel tycker jag, för det här är ett sånt här spel som man kan faktiskt poppa in och köra lite grann när man känner för det. Och tycker det alltid är skitkul. Så vi kickar igång här, ska vi se. Kommer köra på Easy. Delvis för att det är väldigt roligt att göra det. Jag kommer ju som så att jag kör på Recruit, vilket är easy. Som ni ser så har vi Field Operative, Agent och 007. Men vi kommer köra på Recruit. Och varför kommer jag göra det? Jo, för att det kommer gå... Jag kan spela ganska bra, så jag kommer gå igenom det ganska snabbt. Så första banorna tills titelsången så kommer jag inte använda pistolen eller någonting annat, utan jag kommer bara att tangera med mina händer. Det är min lilla roliga utmaning. Kommer of course som vanligt skippa alla cutscenes och alltihop på det här. Är en helt okej story för att vara ett Bond-spel. Som ni ser, grafiken är kanske inte den absolut bästa. Men som sagt var, kommer skippa alla dessa cutscenes. Så nu kör vi igång. Här är första snubben jag ska ta hand om. Boom! Första takedown. Vi kutar vidare. Och som sagt var, jag har kört det ett par hundratals gånger, så jag kan vart jag ska ta vägen och jag vet ungefär vad allting gäller, så att säga. Så jag behöver inte ta skydd eller någonting eller lyssna på vad den här personen säger att jag ska göra, utan jag vet precis vad jag kan göra här. Vi ska klättra ner. Vi väntar för att göra det lite lättare för oss själva. Så väntar vi tills snubbarna här har gått. Så tar vi en sneaky sneaky. Kram, kram, kram. Så ja. Så, och så ska vi se här. När man kör på Easy så får man plenty of life. Och man hinner faktiskt springa fram till folk innan de hinner börja skjuta. Och man kan knocka ut dem. Jag kör det här, som sagt var på... 360, Xbox 360. Jag skjuter de här. Kommer du se, pam, snabbt in där. I kutar, ta hand om nästa snubbe. Så. Jag kör det här på 360, jag tror det fanns till PS3 också. Jag vet ej dock om det kom till PC överhuvudtaget. Om det gjorde det så försvann det ganska snabbt. Nu måste jag ta skjut, för annars kommer helikoptern och skjuta sönder mig. There we go. Det blir en liten cutscene, så ska vi hoppa in i en båt och göra lite boat chase. Ska vi se, där ja. Som sagt var, i dagens läge så kanske inte det ser ut som de värsta bästa, men jag tycker ändå att jag har rätt och schysst grafik. Definitivt är det här det bästa Bond-spelet enligt mig. Och jag vet att många kommer att säga att ja, men hallå, GoldenEye. Ja, jo visst, GoldenEye är ett helt okej spel i min tankegång. Men det är inte liksom Bond-känsla så mycket över GoldenEye överhuvudtaget, tycker jag. Det här med biljakterna och exklusiva miljöerna och alltihop det här. Och just bara the badassery av att vara Bond. Så det här spelet för mig är by far det bästa Bond-spelet. Det är ett spel som jag kan faktiskt bara poppa in och köra ett par banor och sen hoppa ut och sen köpa banor igen. Så det är inget så här superduper avancerat spel. Men det är ett kul spel. Det är det. Jag tycker det är väldigt få spel som är faktiskt roliga att spela. Hur många har liksom omspelnadsvärde så att säga. Det här för mig är definitivt. Jag är glad att jag har det här spelet, för att det har verkligen försvunnit. Jag försökte hitta vart man kunde köpa det, men det är just det. Man får hoppas att någon har det på rea någonstans i någon typ lager eller något sånt där. Att någon kanske vill sälja sin version eller något sånt.
gjort av Activision. Med licens då från filmskaparna. Ska vi se. Hoppar vi över cutscene här. Så kommer vi komma. Vi ska jaga den här snubben. Det han ska få tag på för att få lite information. Vissa cutscenes tar lite längre tid för att jag måste ladda. Det är väl en av missarna med det här spelet. Det är många laddningssekvenser. Men. Och så ser jag. Vi ska gå så här. Ska se om du kommer lite närmare. Där ja. Så kan jag kuta och ta min. Take down. Kom där. Boop. Kamsi. Ja, kan där. There we go. Så att det här spelet är så kul för att man känner sig verkligen OP. Overpowered. Man spelar som Bond här. Kick the door down. Och sen är jag också en sån där som faktiskt tycker Daniel Craig är den bästa Bond hittills. Älskar Casino Royale. Jag älskar den. Quantum of Solace var lite... Skyfall, way bra. Och jag vet att många bara, men Sean Connery gör det. Ja, absolut. Sean Connery för mig är ikonen. Alltså den ikoniska bilden av Bond. Men han är inte den bästa Bond. Det tycker jag inte. Roger Moore, nej, samma sak där. Timothy Dalton var väl skrivit där. Pierce Brosnan var okej, men han har bara typ en... av sina de där rullarna som faktiskt är bra. Resten tycker jag är liksom... Nej, jag vet inte. Jag tycker inte den är... För mig är det Craig. De tog bort prylarna för han och gav han liksom mer den här riktiga agentkänslan liksom. Jag tycker det står och ska vara. Det ska inte vara massa prylar och grejer hela tiden utan... Nej, nu är det någon som skjuter på mig. Not nice. Men nu ser jag bröder lite grann nu för att jag missade en snubbe som... Ah! Totalt sköpning, men som sagt var. Så kommer det komma nu en chase sequence med bil igen. Så nu är en lite snabbare bil. En båten. Återigen. Så nu ser jag, det är lite uncanny valley med kommer till cutscenes här. Vilket är... Hej, det är mindre budgetspel, det är liksom sådär, movie tie-in, licensspel som man får ha lite överseende med det. Men bortom det liksom så tycker jag ändå det är schysst design på det, det liksom flyter på bra. Får fart och sen får vi se här med bilarna här. Bilen är inte sådär jättesvårstyrd, den är lite baktung, lite bred känns den, men du ser. Men det är inga sådär större problem på så vis utan det flytande på skönt spel liksom. Så att om ni får chansen att få tag på det här spelet, definitivt kör igen det. Jag tror inte kommer ångra er. Jag tror inte, jag har inte 100% att detta för att det är en bilsekvens som jag har haft lite issues med. Wow! Och det är inte den sista som många tror kanske att jag är i den här, men utan det är den där mitten när man kör Aston Martin. Lite, man måste typ klara banan på en viss tid och jag är liksom några sekunder sen hela tiden, så att därför har jag aldrig issues med det. Men, så sagt var. Jag tror det här spelet hade multiplayer, jag kommer inte ihåg, inte för att jag tycker att det här spelet ska ha multiplayer-taget, men... Så, boom, crash, Bond. Yes. Och sen så kommer hon. Gör en liten one-liner till honom. Did you know there were going to be a fireworks? Och ska vi se. Och sen kommer då titelsången. Som faktiskt gjordes som en riktig Bond-film. Jag tror den sjöng. Jag kommer inte ihåg vem som sjöng den dock. Det är en riktig artist som har sjungit den här låten. Jag kommer inte ihåg vem det är. Men Daniel Craig har ju sitt ansikte och rösten i det hela. Jag tror Joss Stone var väl med i det här också. Det är några sådana små kändisar hit och dit. Som sagt, köp spelet gärna och kolla. Bizarre Creation för de som utvecklar hela, men Activision var som var bakom det precis.
Så jag tänker hoppa över det här. Hittar vi Bond som vanligt med brud. Så vi hoppar även över det. Nu ska vi ut och göra lite research typ. Om jag minns rätt så är det att man ska vi ska hitta information och sen så kommer vi upptäcka att eller vi ska leta efter någon, var det inte så det var? Vi kommer hit ja, och sen, det här är också en sån här grej som precis som med Batman som vi körde så är det att när de ska prata i telefon så kan man inte göra så mycket mer än att bara gå med dem. Tack god gud också är det att konversationerna brukar vara att de är precis lagom för att kunna gå fram till nästa punkt och kunna sen få en liten cutscene och sen gå vidare och så vidare. Det här spelet har en grej med smartphone, att man har typ sitt guidningssystem i det hela. Och man kan scanna in extra grejer så att man får information, jag tror det är ritningar och grejer, sådana här saker till vapen. Nej, inte till vapen, men man får information. Det är en... Ja, nu ser jag här. Nu ska vi accessa det och se att här har vi evidence som vi ska scanna in, vilket vi springer nu bara hit. För jag tänker att vi inte... stänga av telefonen bara för att så han gör det automatiskt när jag går in i så scannar vi in från datorn. Det här är typ det som är Bond-prylarna i de här mer realistiska Bond som jag tycker är mycket skönare. Jag menar, för mig var Roger Moore-filmer de som spårar ut totalt. Det var löjliga namn på tjejerna och det som han såg, jag vet inte, han såg som han hade liksom Leisure Suit Larrys hela kostym med liksom, ja, det var lite för mycket 70-tal för mig och sen var det lite grann för ska man säga corny, inte tuntigt utan liksom det var lite mer skämt. Det var liksom ungefär som om man tar Austin Powers ungefär. Det var snudd på Austin Powers nivå ibland alltså, så att det var så det är en fälla. Ska de försöka döda mig här nu? Those bastards. De lyfter hela den här strukturen. Jag ska kasta mig ner i en pit. Det där tycker jag inte är nice whatsoever. Där ska vi kuta ut. Hoppa. Bond style. Och så släpper de ner den där. Och... boom, ja precis. Så, vi tar ner stealth med honom. Volt, och sen ska vi göra så här. Vi kutar, och bam! Och ramlar ner du. Nu ska vi se, ska vi se om jag kan göra det här. Ska vi se, kommer en snubbe här, ska vi se. Så, nu har man innan den andra ser mig. Så, ska vi se. There we go. Vi ska ta den här vägen för att den är lite bättre att ta, om jag minns rätt. Kom igen, vi kanske inte gick, nej. Wow. Jo, oh, han kommer hitåt. Ja, men då så. Jag tänkte annars får jag skjuta den där och behållarna så att det blir en explosion. Men okej. Okay. Så, kom igen nu. Slappna av. Ska vi se här. Wow. There we go. Nu ska vi se. Han såg mig. Ah, ja. Vi springer och tar ner de här snubbarna. Och jag kommer använda takedown ganska ofta, så var beredd på det här. För att jag tror det var var det en achievement att kunna bara springa igenom spel och inte använda vapnet alls. Jag kommer inte ihåg hur det var exakt, men plus det är lite mer utmanande, lite mer roligt. Plus att det oftast går det snabbare än att faktiskt skjuta dem. Vilket jag tycker är lite konstigt, men hej. Det är så spelet är. Plus det är bara kul. Det är kul att bara Eurojob. Så att I ain't complaining. Ska vi se. Kan man klicka förbi konversationen som man gör i Batman? Eller måste man
Anyway. Nu ska vi se, klättra över. Han ser mig inte alls, ett snubbe till här inne. Som ni ser, de är precis som skurkar i Bond-filmerna. De kan inte träffa mig förrän de liksom sätter sig bakom cover och verkligen ska döda den. Det kommer ni märka ganska ofta i det här spelet. Nu ska vi se om vi springer hitåt. Continuing patrols. Nu ska vi se om jag kan verkligen göra så här eller jag måste. Det här kan bli väldigt intressant. Det gick. Återigen, kanske inte det mest realistiska med tanke på hur mycket, hur nära och hur mycket ljud egentligen de här sakerna borde egentligen göra. Men återigen, det är inte därför jag spelar det här, det är för att det är kul. Det här är verkligheten. Man verkligen känner sig som Bond, man har olika kläder, man har olika grejer. Vapnena, och sen att du är liksom OP och kan liksom bara BAM! I'll smack you down. Och där var första gången jag använde vapnet. Bara för att slippa. Se om jag tar den där för att den där. Nu ska vi se. Här skulle vi göra. Jag ska få igång ett tåg så vi kan ramma en vägg som vi ska ta oss igenom. Nu ska vi se. Skydd. Nu ska vi ta ner de där snubbarna. Där. Det var igen. Wow, nu ska vi se, nu är det folk som skjuter på mig. Smack. Here we go. There we go. Så. Nu ska vi se. Och här har vi tåget som vi ska använda för att köra igenom den där barriären som vi kommer nu där. Precis. Boom. Så, anhalten framme. Vad jag nynnar på är egentligen inte ett Bond-tema, utan det är faktiskt, jag vet inte hur många som såg och sett den tv-serien tecknad. Vad heter James Bond Jr.? Om ni söker på YouTube och söker på James Bond JR, vilket är Junior, och sen Theme, så kommer ni hitta det jag nynnar på. Vilket jag tyckte var kanske inte den bästa tecknade serien att titta på, men just temalåten, den fastnade i huvudet på mig. James Bond, James Bond Junior. No one can stop you. Sen, texten är så jättefin på. Och nu försöker de mörda mig med den här stora gruvminmaskinen. Vad är det här för någonting? Yay! Boom. Så, hoppar upp. Jag testade en gång och ser hur länge tid det tar. På högre nivå så tar det faktiskt inte så lång tid innan den träffar den. På easy så tar det lite längre, så vi behöver egentligen inte oroa oss så pass. Det är lite grann det här att det är skriptat, att när man kommer till viss ställe så får man liksom ändå gott om tid på sig. Så att egentligen så är det bara det att när man kommer till ett ställe, då gör man såhär, det ser helt farligt ut, man var jättenära och så vidare. Men egentligen så är det inte så, men återigen, det är för effekt. Första gången man spelar, då får man panik och bara, shit. Bam. Här är sådär som man kan collecta, men det har jag gjort i det här spelet, så att
So I don't have to do it again. Nu ska vi se. Nu kommer det bli lite sjukt då, om jag minns rätt. Vi ska se. Vi ska byta. Nej, just det. Jag har ingen val. Jag har ingen kul för det. Haha. Headshot. Here we go. Aj. Någon som skjuter på mig. Nu har vi det här focusing som vi ser där nere i vänstra hörnet. Är det en bonus så här att kunna pjum, träffa två personer och göra typ headshot på en gång. Vilket är jättebra om man är fast i en knipa som så. På easy så är det inte så jättenödvändigt, men... Plockar vi upp en MP5 där också, för de kör mycket med den, så då kan vi få ammo till den. Och ja, den här focusen gäller inte bara för hans PPK, utan det är även för alla vapen han har, pretty much. Om inte situationen kräver annorlunda. Så ska jag göra en specifik grej, det vill säga. Nu ska vi se. Springa lite grann. Nu ska vi sätta fängelset, ja. Kom till pappa, kom till pappa Bond. Och Boof, ta dig och söver ner dig. Nu ska vi se, vi ska så, och sen headshot. Sen kommer lilla figuren här, ska vi se. Och han kommer att ställa sig ungefär där. Så, boop, headshot. Så. Och sen kutar vi mot honom. Och boop. Kickar dörren. Here we go. Help me, mister, help me. Bla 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 bla. Who did this to you? I don't care, för att tack god gud så behöver jag inte hålla på och fiska med honom och prata. Utan jag kan direkt börja på nästa grej jag ska göra. Vilket det här kommer. Första gången jag spelade det här tog mig evighet att lista ut att okej, man kunde klättra upp här. Ibland är det den simplaste lösningen så svår att hitta. Nu ska vi se. Det är jag som springer fel. Så, ska vi se. Bam, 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 bam. Här kan jag faktiskt kuta. Jag trodde det skulle komma fiender första gången, men nope. Nope, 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 nope. Och det här med Bonds springande är också lite grann så här lite udda. För jag förstår att okej, han kan inte springa hela tiden, men det finns ingen som så här stamina-mätare eller något sånt, utan det är liksom bara... Jag ska se, kan vi ge sådär. Ah, crap. Ah, ja. Hoppla. Nu ska vi se. Här kommer det vara mycket skjuta för att det finns granatkastarsnubbar istället. Så. Och man kan faktiskt gå på folk ganska långt avstånd, vilket är bra. Det är så det ska vara. Go. Give me that focus aim. Man får focus aim genom att puncha folk. Göra sådana här takedowns som sagt var. Så att försök spara den där focus aim. Om det är så att ni fastnar i trubbel så är det alltid bra att ha den där focus aims. Just in case. Det är som jag sa, en väldigt bra sätt att ta sig ur sticky situation. Jag hade en sån här granatkastarsnubbe. Nu ska vi se om det inte är en snubbe här, precis. I kick you, and I punch you. Here we go. Jag tänker inte ta upp granatkastaren, för den är inte sådär jättemycket att ha. Not really. Nu ska vi se. Hoppla, och sen tar vi tag i...
Opla. Då vill jag ta skit. Skjuta på mig. Nu ska vi se. Skjut där. Varför tog jag steg? Jag kunde ju bara hoppa ner. Boom! Och det är granatknastat huvud som gör att det blir sådär. Han tar det ut ganska så snabbt. Så byter över till... Där tar vi ut honom. Och så har vi en snubbe där. Skjuter honom i huvudet. Va? Don't you dare skjuta din... granat på mig. Så! Var den sektionen avklarad. Tog inte så jättelång tid, men... Ja, just det. Varför strömmen håller på att hoppa av och på är... för att de håller på att tortera en snubbe. En snubbe vi antingen kommer inte om vi ska rädda honom eller vi ska ha information. Det är Bond. Snubben är viktig på någon kant eller nivå. Åh, sen är det en sån här lång... Gå, gå, gå. Så här finns det egentligen inte mycket att göra. Och här är det värsta bra. Det värsta med att springa ett för Bond är att man måste trycka in vänsterspaken på dosan. Vilket är såhär lite hals om hals när det kommer till att det är kul. Har man en halsflet en dosa så kan det gå ganska dåligt att finna springknappen om man verkligen behöver. Han har information på en USB-sticka, han har lösenordet, så han gör honom det. Han, ja, så vi är lite försenat. Och nu blir det en biljakt. Det är den här som jag, som jag sa, att det är den här som jag har haft lite issues med när det kommer till, för det är liksom ett system man ska använda för att bromsa och grejer, men som inte är liksom helt funkis. Jag har sett folk som har gjort det som ska göras, men inte alltid lättast. Handbromsen är nämligen inte så pass bra som jag tror på spelet vill ge eller vill medge det för sig. Bad guys här. Åh, oh, sån här, sån här skarpa, så blir man typ utpunchad. Man kan lätt tappa bort. Det man inte får göra, då blir det att man får ta checkpoint. Så förhoppningsvis ska jag lyckas med att ta det här. Jag kommer att köra lite mer safe. Jag tänker inte stressa mig framåt. Jag kör ändå på is, så kan inte liksom... Ah, så svårt. Nu ska vi se här. Så, bromsar vi ner här istället för att ta handbromsen som spelet för att försöka förklara. För att handbromsen, då blir det att man bara slirar runt och det blir en total katastrof. Katastrof. Men det kanske är därför jag inte lyckas med den här tidsgrejen. För att handbromsen är inte min bästa vän. Inte. Nu ska vi se. Här kommer såna där, ja. Nu ska vi se. Boom. Här tänker jag sakta ner lite grann, för jag vet att det är en stor U-sväng. Så jag kör lite granny style och kör lite saktare. Tro mig, man kan köra om den här banan om och om och om igen och lära sig pretty much varenda liten kurva och alltihop på det här. Man blir totalt tokig om den banan inte får sen som man vill, så att... Jajaja, ni skjuter, jag ger det. Och tar man svänger för skarpt, då får man liksom, som ni ser, näst att man kraschar in i en container. Här får man vara försiktig som att ta kurvan för skarp, för då hamnar man i vattnet. Här kommer det där, samma sak här. Det är liksom att lära sig lite grann hur banan är för att kunna få bästa resultat på det. Nu kör man bara första gången och bara ska köra igenom. Absolut. Då kan man bara ta lite... Play it a little bit safe. Där får vi vägen. Det kommer hända.
hända grejer framme. För att se, ja, ah, boom, precis. Ah, vill inte hamna i mitt i smeten där inte. Åh, oh, där har vi en sån tackling. Ah. Helikopter och alltihopa. Shit och fit. Och nu är min bil smoking. Hur ska Bond klara detta? Dun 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 dun. Så det här just med laddningstiden tar ju lite ut ur spelupplevelsen lite grann. Men återigen, tro mig, om man sätter och vill ha fått den där så är man rätt glad att få en liten paus. Nu ska vi se, han börjar skjuta lite mer för nu kommer de ta fram sina militärsnubbar också. Så att, så jag tänker inte alltid köra punchy-punchy. Vissa ställen då är det jättelätt att köra punchy-punchy, men det är inte alltid det bästa. Nu ska vi se så att jag inte missar så att det kommer att flanka mig här. Nu ska vi se. Yes, kom hit så ska jag ge en takedown. Så kan jag också ta bam. The headshots. Så jag med en takedown på dig. There we go. Och så kommer det komma en snubbe här, precis. Walter PP. Nu ska vi se. Och vi ser att jag är personer. Vilket inte behöver ha bråttom med egentligen heller. Men jag har faktiskt en gång. En gång så sprang jag så pass fort och tog kor på fina så pass fort så att ja. Jag hann i fatt och kunde faktiskt döda även om där som springer där borta. Men som sagt var, det ibland kan man bli för bra på någonting. Så spelet inte ens hinner med. Wow, inte så jävligt. Kanske ska jag byta vapen till. There we go. Reload time. It's death time. Det här spelet. Laddar man om mitt i en firefight, då är det har vi kört. There we go. Du kommer ställa dig där och börja skjuta. Vi tar dig. Kom där så jag kan ta en tecken på dig. Wow! Granat. Kom igen då. There we go. Så. Han är full. Okej. Okej, så jag kickar den där. Kom igen. Spring över. There we go. Alright. Kutar vi efter dem då. Wow. Åh, oh, så kommer det två snubbar där, ja, precis. Ah! Skjuter som en katt, alltså. Oh. Reload. There we go. Ta det skydd i bilen, bam. Ah! TPK! Here we go. Ah! Take on. Försöker få någon ammo från snubbarna så jag inte bara springer upp med min PP. Utan PP är jävligt bra, men
ska vi se. Reload. Kom hit. There we go. Headshot. Som jag sa, man känner sig väldigt OP i det här spelet, vilket är en skön känsla, för det är alltid liksom andra spel som bara, nej, du ska vara så svag som man möjligt går. Medan i det här spelet så är det som det, nope, här ska vi få dig att känna dig Uber. Du ska vara liksom James Bond. Jag kan säga att det är lite grann som ett feel-good-spel. Det är väl den bästa förklaringen jag kan ge till vad det är för typ av spel. Det är sådana spel som bara, nej, du behöver inte vara superb liksom. Du behöver inte vara som Uber, men du kommer känna dig Uber. Sen kanske väl det här är kanske inte med män, men hej. It is what it is. Jag har killet där borta, så vi ska ta honom först. Nu tar vi där, så att... Ah! Kom igen. Pop your head up. Here we go. Nu ska vi se, nu tar vi... Bond! Bom, bom, bom! Så ibland kan Bond-game vara väldigt skön att ha, för att... Och slipper man hålla på liksom och ta varje skurk en efter en liksom, så att hoppa. Kommer det dyka upp en snubbe här för att surprisa, nu tar vi bara ner honom. Pam. Kommer komma en till, ner honom också. Vi kör ju på easy sätt. Och det här är inte gillar, ibland så blir det bomb bara stanna. Så vi, vad som händer här är ju pretty much att vi... Han kommer inte undan. Och vi får vår information. Och sen då blir det nu ett nytt ställe. Nu ska vi ha fracken på oss. Den klassiska, om jag minns rätt. För vi ska infiltrera casino / mansion / museum / skurk lair. Huvudkvarter. Så här möter vi vår infiltratör, vår som får oss att komma in. Vilket spelas av Josh Stone, hon som sjunger om jag minns rätt. Men här som sagt var tänker jag sluta för idag. Tack för att ni tittade på den här videon. Tryck på gilla, subscribe gärna och lämna kommentarer där nere vad ni tycker. Så syns vi i nästa video. Bye bye!